ett andetag, hitta ljuset du har. Se hur blomsterbladen genom luften de far. Låt ett stjärnskott flyga genom natten klar. Blunda nu och tro så hårt du kan. Tänd en dröm, ge den ljus och den blir sann. Det finns ingenting som går att sätta ihop. Tjejer, jag vill ogärna säga det, men vi har ett riktigt stort problem med en av våra stardarlings. Vela stjärnor, Sage. Skalet sitter ju precis här. Nej, Leona. Det är faktiskt någon med ännu större problem än jag. Hon. Hon verkar vara helt insnöad. Det är sant. Hennes bit har hakat upp sig. Och tack vare den trasiga skivan har jag inte kunnat plugga. Vadå? Att plugga är faktiskt viktigt. Så, då är vi överens om att hon suddar bort vårt stjärnspråk. Frågan är, vad ska vi göra åt det? Vi är alla stjärnor! Jag kom just på en perfekt stjärnlösning för Libbys problem. Först så gör du så här och sen så kommer jag. Vi är alla stjärnor! Jag såg precis den superstjärnigaste rosa outfiten. Jag har aldrig sett en sån fin rosa färg. Det var värsta superglitterrosa! Vi alla stjärnor, ni måste träffa Ganymede, för han är den zoomigaste killen någonsin. Han känner säkert fler superzoomiga killar på Star Prep. Och alltså, hallå, är inte killar totalzoomiga? Okej. Libby, berätta om den skinande stjärndansen. Vi alla stjärnor, jag vet inte vad ni har tänkt ha på er, men jag ska ha något rosa! Nej, vi är här för att hjälpa dig. Vi tror att du har ett problem, Libby. Va? Jag? Ett problem? Nej, jag har inget problem. Det har du visst. Och du måste inse det. Sätt igång, Clover. Rosa, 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 rosa. Killar, killar. Alla stjärnor. Rosa, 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 rosa. Supersonigt glitter. Rosa, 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 rosa. Killar, killar. Allsonga. Rosa, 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 rosa. Killar, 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 killar. Vid alla stjärnor. Det var den bästa låten någonsin! Va? Men inser du inte att du har ett problem? Nej, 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 nej. Det enda som skulle vara ett problem är ifall Clover inte spelar den där på dansen. Ge mig ett beat, Clover.